Angelique. Fair. Det är så jävla gammal låt, jag kan väl inte hålla reda på alla texter. Man måste faktiskt ibland liksom bara tillåta sig att sjunga fel ibland, förstår ni det? Absolutely no fucking decorum, om ni förstår mig det. Ibland måste man helt enkelt liksom inte låta liksom hjärnan och andras förväntningar och bestämma. Ibland helt enkelt måste man bara... Let your body decide where you want to go. High or low, fast or slow. Let your body decide where you want to go.